Ingenting existerar utom atomer och tomrum. Allting annat är bara åsikter. Demokritos från Abdera cirka 460 370 år före Kristus. Kapitel 1 Anders, kan du höra mig? Den främmande rösten var vänlig och varm men kom från en plats utom räckhåll. Han borde väl svara, men innan tanken var färdigtänkt gled han tillbaka in i dvalan. Befriad från alla begränsningar svävade han ut i en sorglös rymd. Där fanns inget dömande, inga övertygelser, inga invanda tankespår. Allt var i sitt ursprung och fyllt av möjlighet. Anders, hör du mig, Anders? Sluta störa, jag vill stanna här. Han kunde inte förstå varför hans svar var meningsfullt. Han försökte fly undan, men nu var det något mer som hindrade. Där fanns en lukt. Sekunden senare var den filtrerad genom hans erfarenheter och då förstod han vad den innebar. Fara. Du befinner dig i fara. Han drogs uppåt genom flimrande bilder. Ett stegrande rytmiskt brus. En smak av metall. Hans huvud verkte. Någon befann sig i hans närhet. Ögonlocken klippte efter förklaring. Ett skarpt ljus bländade och blicken irrade. Bredvid honom stod en vit gestalt och han kände svala fingrar runt sin handled. Endast lukten var distinkt. Den omisskännliga lukten han en gång lärt sig avsky. Lukten av sjukhus. Anders, ska du försöka vakna lite? minst var du är någonstans? Du har varit med om en bilolycka. Du är på Sundsvalls sjukhus. Orden svävade runt och var svåra att greppa. Någon sa att han varit med om en bilolycka. Det var ett orimligt påstående. Själva upplevelsen saknades. Hans rädsla steg av allt som förvirrade och överallt fanns den där lukten. Han ville därifrån men hindrades av milda händer. Det är ingen fara, Anders. Vi har gjort en skallröntgen och allt verkar bra. Försök att ta det lugnt, du behöver inte oroa dig. Är det någon anhörig du vill att vi ska kontakta? Munnen var torr och tungan klibbade. Han var avklädd i bara kalsongerna och kände behov av att skyla sig. Han ville ha sina kläder. Vem hade klätt av honom? Vad hade hänt under tiden som han varit borta? Under timmen som följde försökte han göra som sköterskan sa. Trots att han gång på gång sade bort besvarades lydigt alla frågor. Har du känsel i tårna här och kan du säga ditt namn igen? Ideligen väckte hon honom, nöp i hans fötter, lyste i hans ögon, blodtrycket togs och pulslagen räknades medan han fick rabbla sin hemadress. Hans medgörlighet hade ett enda mål, att snarast få komma därifrån. I smyg undersökte han sin kropp. Försiktigt trävade fingrarna över huden men fann inga spår av skador. Alla leder gick och böja och bortsett från huvudvärk och en ömmande vänsteraxel verkade resten av kroppen hel. Åtminstone utanpå. Han mindes inget av vad som hänt. Ett stycke av hans liv var försvunnet. Skrämd av förlusten och med ett desperat behov av sammanhang famlade han efter trådar. Minnet upphörde tvärt på den bensinmack där han köpt sig en korv med bröd. Han mindes en man i dunjacka som beundrat hans Aston Martin. Därefter upphörde tiden. Bara ett blankt ingenting där han tydligen ändå deltagit som hjälplös medelpunkt. Utlämnad till människor som skulle minnas. Vad hade de sett, de som bevittnat hans utsatthet? Obombädd berättade sköterskan vad hon visste. Olyckan hade skett några mil norr om Sundsvall där bilen körde vägen på en raksträcka. Räddningspersonalen misstänkte att han somnat vid ratten för där fanns ingen annan förklaring. De som sett vraket hade pratat om mirakel. Med bara några meter hade han undkommit en bergvägg och sedan passerat två träd. Du måste verkligen ha haft änglavakt. Anders lyssnade och förundrades. Att han skulle ha somnat var ingen rimlig förklaring. Allt för lång tid hade gått sedan han lyckats utan att först ta en insomningstablett. Hela saken var obegriplig. Jag ska hämta något till dig att dricka. Föterskan gick och han såg sig omkring. I sängen intill sov en äldre man med vita plattor över bringan. Sladdar var kopplade till en monitor och på skärmen syntes hjärtslagen som toppar i ett slättlandskap. Anders betraktade hans gapande mun, såg bröstkorgen höjas av sjukhusluft och sänkas av nyutsläppt sjukhuslukt. Han slog undan blicken.